Jag heter Sandra Nolgren, jag är kommunikations- och programansvarig på Arktes. Och ni är här idag för att vi visar utställningen Yayoi Kusama i oändligheten tillsammans med Moderna. Och det här är den första stora utställning om Kusama som inkluderar hennes stora modeintresse. Kusama hade på 60-talet ett eget modemärke, men hon är kanske mest känd idag för det samarbete som hon gjorde med Louis Vuitton. Och när vi började planera programverksamheten för den här utställningen så kändes det alldeles självklart att just lyfta upp kopplingen mellan konst och mode, eftersom det är där som våra två museer möts. Och vilket bättre sammanhang finns det än under Fashion Week Stockholm? Så vi är otroligt glada för det här samarbetet med Association of Swedish Fashion Brands och Emma. Och vi som har jobbat med det här på Arktes och på Moderna ser jag och min kollega Katrin Lundqvist på Moderna. Tack så mycket, Sandra. Katrin Lundqvist heter alltså jag. Jag är programintendent och jobbar med program av det här slaget och andra. Och jag är jätteglad att vi har med oss två personer från Moderna Museet som kommer att medverka här ikväll, nämligen Jo Widoff som har kurerat utställningen Yayoi Kusama i oändligheten som kommer att sitta med i panelen. Men även Daniel Birnbaum som är chef för Moderna Museet och som kommer att intervjua lite senare. Så vi är jätteglada att vara här och jag räcker över mikrofonen till Emma som får säga några glada ord också till er. Jag kan ju bara instämma att det är jättehärligt att vara här. Jag är alltså generalsekreterare för Association of Swedish Fashion Brands och vi är medarrangör till Fashion Week som pågår just nu i Stockholm. Så att jag ska inte säga så mycket mer nu, men överlämna till panelen och till vår moderator i kväll, Ingrid Jats Mortensson. Tack så mycket, Emma. Jag tror att vi alla här som sitter här är väldigt glada och hedrade över att få vara med i den här intressanta delen av Fashion Week. Och jag ska börja med att då tala om vilka som sitter i den här panelen. Alla har ju egna erfarenheter och mycket speciella kunskaper också om förhållandet mellan mode och konst. Och här har jag då Silla Råback, först intendent för Nationalmuseum, tidigare även rektor för Beckmans. Här har vi Jo Widoff som just presenterades som intendent på Moderna Museet och också kurator för den pågående samhällsställningen. Filip Arkander, lektor i modevetenskap vid Lunds universitet och Mikael Elmenbäck, grundare av Bonn Magazine. Som sagt, det är väldigt roligt att ha er här och vi ska försöka nu att i den här genomgången penetrera några av de frågor som jag tror att vi alla brottas med som jobbar både med mode och delvis med konst i våra liv. Jag tycker det känns naturligt att börja med dig, Jo. Därför att vi är ju här på Moderna Museet och jag hoppas att de flesta av er redan har varit och sett den här fantastiska utställningen. Och denna konstnär som är så oerhört mångfacetterad, som ju sträcker sig genom så väldigt många olika konstformer och som arbetat under så lång tid, men även är knuten till mode, vilket vi redan hörde här. Du har varit kurator för den här utställningen och är kurator. Vill du berätta om din syn på Kusama och inte minst på hennes förhållande och syn på mode gentemot konst och vice versa? Absolut. Jag tror att Sandra var ju inne på det, att det här är kanske en av de första utställningarna som verkligen lyfter den här delen av Kusamas konstnärskap. Och jag tror att jag, liksom ganska många, hade ganska förutfattade meningar om vad Kusama var innan jag började med utställningen. Och ganska tidigt så kändes det som att det var en utmaning och att ett försök helt enkelt från min sida att utmana mig själv också, att faktiskt fokusera lite på den här designdelen, inte minst på grund av samarbetet med Arktes, men också för att det kändes lite klurigt och jag hade liksom lite svårt att ta mig till det. Och jag kände egentligen bara till just det här samarbetet som nämndes med Louis Vuitton 2012. Förlåt, jag har haft lite sommarlov, så årtal är svaga just nu. Men då kändes det som att det var kul att gå in och bråka lite med det och göra någonting annat och verkligen faktiskt se vad det här är. Inte minst därför att Kusama sätter nog fingret på det jag inbillar mig att vi kommer att prata om idag, nämligen tanken om
att mode är en sak, konst är en sak och en konstnär är inte alls en modedesigner och tvärtom, utan hon har ju mer eller mindre bara gått förbi allt det där, och det har nog att göra med just Kusama som konstnär som alltid egentligen har sett saker i helheter, små små delar, att allting hänger ihop i just en stor oändlighet, och konst, eller utställningen heter just i oändligheten, och det där går liksom in i även hennes mode. Det har varit viktigt för henne på något sätt att inte särskilja mode och konst, utan tvärtom så föder det ena det andra, och många av de plaggen som visas där uppe, om man nu ens kan kalla dem plagg, jag vet inte riktigt längre, är ju just någon slags sammelsurium mellan skulptur, mellan happeningskostym, mellan någon typ av kollaborativt projekt, mellan kollektiva plagg, inte minst. Ni som har sett utställningen vet ju att det inte kanske så där en klänning som vilken klänning som helst, utan vi har ju en orgelklänning för 5 personer, och vi har en klänning som är beklädd med liksom, vad det nu är, 20-30-tals kukar så där, i uppstoppade tyger, och det är ju då det här fashionabla samarbetet med Louis Vuitton. Och det säger ganska mycket om just Kusama. Det var en slags aktivistisk design som såklart låg i tiden, en tanke om att mode inte längre är någonting för de fina modehusen. Mode är någonting som ska komma alla till gangs. Mode är ett sätt att prata om identitet, ett sätt att prata om könsroller, ett sätt att vrida och vända på saker. Och helt enkelt också, som jag tror också kanske kommer komma upp ikväll, ett sätt att som konstnär nå ut bredare, att gå ut på gatorna i performance och nakenmålningar och happening, så använder Kusama de här kläderna som ytterligare ett led att kommunicera med sin publik. Skulle du säga att för henne så är, när hon skapar kläder eller alltså förhåller sig till mode och arbetar med det, att det är lika viktigt för henne som de andra uttrycken med konst som hon arbetar med? Ja, för Kusama så är allting en del av en helhet. Och kanske mindre känt är ju att sen då 60-tal, sent 60-tal, så startar hon sitt eget modehus, sitt eget modeföretag som heter Nude Fashion Company. Mm. Och sedan dess så har hon hållit på med design å ena sidan, med mode å andra sidan, i väldigt, väldigt många samarbeten, inte bara med Louis Vuitton, med Issey Miyake, med Comme des Garçons. Alltså det har hela tiden varit en integrerad del av hennes praktik. Mm. Och jag är imponerad över hennes sätt att fullkomligt med brist på bättre ord, skita i de här gamla gränserna som vi är här och diskuterar idag. Hon har onekligen åstadkommit mycket med det. För det är den där typen av groundbreaking konst som behövs. Mm, absolut. Vad tycker ni andra? Som jag utgår från att ni har sett utställningen. Mycket kort, kanske korta kommentarer från er också. Jag bara funderar, vad var det som skavde? Varför var det svårt för dig att ta till dig vissa delar? Alltså från början. Jag var bara svårt att få en ingång i det, tror jag. Det har nog lite att göra också med Kusamas väldigt personliga inställning till sin egen konst. Alltså allt Kusama gör utgår från henne själv, och inte minst från hennes väldigt, väldigt tidiga sjukdomshistoria, hallucinationer, den typen av otroligt privata, intima världar. Och så sen, det är inte modedelen i sig? Nej, absolut inte. Inte det här sammanhanget, skulle jag inte säga. Precis. Jag åkte dit direkt. Ja. Nej, det var nog faktiskt mer kombinationen av liksom flagship store, Fifth Avenue och inre bilder. Ja. Det blev svårt att få ihop, men det kändes som att jag är helt enkelt bevisat att jag hade fel. Får man säga ibland också. Ja, nej, men jag tänker på det som du var inne på gällande, alltså varför Kusama någonstans blir intresserad av mode, och där du använder begreppet vardag. Jag vet inte om jag sitter riktigt rätt. Men för att det är någonstans det som jag tycker att du är inne på ett vettigt spår, just med när du någonstans inte går in i den här fällan i att skapa en dikotomi mellan konst och mode, för det känns inte riktigt fruktbart att någonstans förstärka gränser, utan det handlar kanske snarare om att underminera dem. Samtidigt så är det så att mode och konst uttrycks på delvis olika sätt, där ju mode har en väldigt stark koppling till det vardagliga, till det kroppsliga, som konsten då på så vis kan använda sig av för att, vad ska jag säga, komma in i andra sammanhang än det annars gör. Jag tänker också på den andra dikotomin som du var inne på, det här med det privata och det offentliga. Att det inte bara är just konst och mode, högt och lågt, utan det är en rad olika till synes motsatspar som någonstans går in i varandra.
genom den här utställningen och det här konstnärskapet. Absolut. Jag tror också att det här modedelen kommer ju också en ganska intressant brytpunkt i Kusamas konstnärskap, just när hon egentligen bestämmer sig för att lämna mer eller mindre galleriscenen och, som vi var inne på nu, stiger ut i offentligheten, i mer eller mindre förlägger hela sin praktik på New Yorks gator, torg, Central Park. Och det här var jättestora evenemang. Det skrevs i tidningen och det kunde vara Woodstock och det kunde vara det ena eller andra, och det kunde vara att nu tar vi av oss alla kläderna i tunnelbanan. Det var inte små händelser som skedde inför konstpublik, utan det var en väldigt stor manifestation ofta. Och det kommer en tid när hon också har börjat mer eller mindre utklassa Warhol på att marknadsföra sig själv och skicka ut pressmeddelanden och bara öser info mer eller mindre. Och det här är otroligt kreativa meddelanden som lovar det ena och andra. Många av dem finns uppe i utställningen. De är faktiskt kul att läsa om man har tid. Och hon börjar också skapa sin egen persona på något sätt och leker också med ganska komplicerade roller som hon har, inte minst som kvinna såklart, men också som icke-västerländsk kvinna, och börjar liksom även använda sin kropp. Och hon börjar anlita, faktiskt innan hon börjar med modet, så börjar hon anlita modefotografer just för att bygga sin egen bild. Och det handlar väldigt mycket om det, ofta naket, och sen allt eftersom så leder det här in på modedelen mer eller mindre. Och jag tror att där ligger spänningen för henne också. Och det är lite beroende på vad vi diskuterar som mode också, men där någonstans ligger även spänningen för mig med just mode. Inte såklart kanske alltid plagget i sig, utan dialogen med offentligheten, kroppen, identitet. Alltså där någonstans är vi väl, tänker jag. Men det här provokativa delvis som du talar om hos Kusama, som ju finns lite grann hela tiden. Och du nämnde också det att hon gör saker därför att hon vill bevisa att mode inte är den här, ska vi säga, ganska underordnade uttrycket som kanske inte riktigt hör till, som missande många anser det. Jag vet att du, Filip Varkander, som är modeteoretiker, många gånger har tänkt igenom det här. Alltså, du brukar alltid ofta tala om det där att mode ses ju av många väldigt mycket som ett kulturuttryck som är underordnat på något sätt. Det är dessutom ytligt. Det har sagts att det är väldigt kvinnligt och så vidare. Mycket av det där stämmer ju ganska bra. Men det finns en historisk bakgrund till den här uppfattningen som du ofta talar om. Vill du kort beskriva för de som inte känner till det här, vad ligger bakom att vi uppfattar det ibland på det här sättet, ofta, ganska ofta? Absolut, nu stal du några av mina nyckelord. Men jag kan istället kanske knyta an till dem så att det kanske blir aningen repetitivt. Men för du var inne på mycket av det som någonstans är modet, så ska jag säga, nyckelord eller kärnbegrepp eller så. Vad är det jag gjorde när jag kikade på dina prydliga anteckningar? Ja, de här, ja. Vi har alla så prydliga anteckningar ikväll. Ja, det är som att vi har skrivit i kod. Nej, men det finns ju förstås en risk när man talar om modets underordning, och det är någonstans att man reproducerar den här föreställningen, att man någonstans befäster den. Mm. Så att man någonstans säger att det är någonting som nästan är naturgivet, och så är det ju inte, utan det är någonting som är en effekt av hur vi i särskild tid, på särskild plats, någonstans betraktar olika uttryck och då också värderar dem. Och som du också var inne på, så finns det ju, vad ska jag säga, en historisk utveckling i det här, där mode har betytt olika saker vid olika tidpunkter. Och inom den modehistoriska historieskrivningen så brukar franska revolutionen vara en sån markör som lyfts fram. Och det här är ju extremt breda penseldrag, och egentligen så är det mycket mer komplexa, motsägelsefulla mönster som jag nu glatt skissar på så här väldigt populärkulturellt sätt. Men om man säger att modets funktion före revolutionen var någonstans att markera, vad ska jag säga, markera eller understryka skillnader mellan klasser. Att mode primärt var en aktivitet som man ägnade sig åt med förmögen, levde vid ett av de europeiska hoven och liknande. Så mode någonstans markerade mellan de som hade tillgång till, de som hade råd, de som hade rätt till och de som var utan. Och då talar jag om både män och kvinnor. Så att både män och kvinnor klädde sig exempelvis i smink eller peruk, använde siden, sammet, pärlor och liknande. Klack. Så att mode någonstans skapade en typ av grupptillhörighet som var klassbaserad. Men efter franska revolutionen, för det som också förstås händer med franska revolutionen är att vi i Frankrike går från monarki till en försiktig demokrati.
åtminstone för männen, är ju att plötsligt får vi en större social rörlighet. Och här ser vi att mode fortfarande fungerar som en typ av kategoriseringsverktyg. Men istället för att skilja mellan rika och fattiga så börjar det skilja mellan män och kvinnor i större utsträckning. Även om det förstås fortfarande är ett klassverktyg. Så det som händer är att från franska revolutionen och sen så förstärks det allt mer är att mode går från att vara en aktivitet som de riktigt förmögna kan ägna sig åt till att bli något mer kvinnligt kodat. Så det börjar handla om det kvinnliga. Du är inne på det vardagliga, att det någonstans är kopplat till det vardagliga, till the everyday life på ett sätt som kanske inte konst, litteratur eller senare film är. För mode är någonstans något man använder hela tiden, det man använder när man rör sig i offentlig miljö. Ja, för att man föds till att man dör är man klädd i mode. Och där kommer vi då in på den här tredje dimensionen, det kroppsliga. Att mode har en kroppslig dimension, en koppling till något väldigt intimt. Att plocka upp vår doft och det slits efter hur vi rör oss och liknande. Så mode är kopplat till vardagen, det är kopplat till kroppen och det är kopplat till det kvinnliga. Och de här tre begreppen i de här, ska säga, i den här tillvaron som någonstans delar upp olika begrepp i motsatspar är ju underordnade. Så att modet har ju någonstans då gått från att vara en total statusmarkör till att fortfarande på något sätt vara det i en konsumtionskultur. Men samtidigt då ses som någonting lite sämre än de högre konsterna. För att det någonstans kopplas till de här begreppen. Och det är där någonstans vi har befunnit oss under hela 1900-talet. Och nu kan vi då också se att det här är också någonting som har använts. Alltså de här dikotomierna, den här spänningen är också någonting som används av människor som är verksamma i de här kreativa uttrycken för att någonstans bråka med, jobba med, ställa frågor om hur vi någonstans strukturerar vår kultur eller vårt samhälle. Det är väldigt intressant att se här hur vad du beskriver då sen har tagit form inom hela debatten, till exempel inom konstdebatten, inom museivärlden och så vidare, där man ju, kan man säga, ser på mode som ett på ett mycket speciellt sätt eller som många gånger mindre väsentligt än andra kulturella uttryck. Silla Robak, du har ju då arbetat som intendent på Nationalmuseum länge. Du har även varit involverad i en utställning där ni även till slut köpte ett plagg, Slow Art. Sen gick du över till Beckman så blev rektor. Mm. Och du berättat för mig någonting som jag tyckte var väldigt intressant, nämligen hur din hela syn på mode förändras då när du kommer in i en verksamhet där man också arbetar aktivt med mode, man arbetar med unga människor och man utbildar dem. Vill du berätta om det? Mm. Får jag först bara reflektera lite på Filip? Gärna. Så tänker jag, när du säger de här begreppen, det kvinnliga, det vardagliga, det kroppsliga, så är det faktiskt precis samma begrepp som har kopplats till konsthantverket under lång tid. Och som också har förminskat det fältet i relation till högre konstarterna då. Men där konsthantverket ju faktiskt har senaste, vad ska jag säga då, 20 åren kanske, brutit sig ur det där som jag tror att modevärlden också är på väg att hitta andra former för, som jag tycker är extremt spännande. Och vad frågade du nu om syn på? Ja, jag tänkte bara som ett mellanspel här att vi skulle, för att jag vill ändå att dina tankar där hur man kan förändra sin synpunkt. Vi ska komma tillbaka i konsthantverket. Det är väldigt viktigt i den här diskussionen. Men säg några ord om det här. För du berättade för mig om det här. Hur din syn på mode överhuvudtaget faktiskt förändrades och utvecklades när du kommer in i en miljö där man faktiskt arbetar med det, både utbildningsmässigt och annat, och med unga människor. Och det viktiga där, det är faktiskt inte bara modedelen, utan det är hela designprocessen som ju jag fick en ny inblick i genom, jag är ju då teoretiker själv, genom att vara med i olika sammanhang som rektor på Beckman. Så har varit extremt roligt. Det är det som har varit den roligaste delen, att följa studenterna och se hur man jobbar fram saker och ting. Jag hade kanske lite mera en ingång i att det var studenterna skulle ha en idé om en färdig produkt väldigt tidigt, och istället så har man ju då fokuserat mycket mer på designprocessen, en undersökande attityd, frågeställningar, och kanske ganska sent
kommit ner till det där som blir plagget eller vad det nu är som går ut på catwalken eller så. Det tycker jag har varit väldigt lärorikt och intressant för mig att se och som jag också tar med mig. Men det är ju vidare än modet måste jag också säga. Det är även då, vi har ju design eller formutbildning och visuell kommunikation, så det är också i de sammanhangen. För mig så är ju också mode det jag tycker alltid, varför frågar dig om det där som skaver, för att jag är själv väldigt intresserad av sånt som skaver, att när någonting liksom lite känns som att men det här är inte riktigt spolformat och mainstream, utan det är någonting som är lite avviker då eller någonting, då går jag lite igång och börjar rota i, alltså som min forskar nerv drar igång och så börjar jag rota i vad är det då som händer här eller vad är det som utvecklas. Och jag tycker att den här modescenen kontra museerna, om det var dit vi skulle sen också, är ju där är vi kanske nu i att det finns en dels ett fält, ett ganska stort kulturellt fält som fler och fler har fått en blick för, man liksom öppnat ögonen för mode som kultur- och konstuttryck och inte bara praktiska grejer att ha på sig, liksom inte frysa i. Den har ju vaknat och samtidigt så har modevärlden också kanske mer och mer, det är nog inte minst inom modvetenskapen här i Stockholm som du också varit med om, byggt upp, att det finns en teoretisk plattform, för det är extremt viktigt också det som Konsthantverket har haft. En teoretisk, alltså en forskarvärld någonstans som också intresserar sig och formulerar det här som händer. Plus då att studenterna på Beckmans förstås, men över unga personer som ju sen går ut och blir modedesigner också, de som håller på ett tag, har ju de här frågeställningarna kring just identitet, kring kön, kring kultur överhuvudtaget, etnicitet, alla de frågorna som blivit mer och mer aktuella gör ju att det förflyttar sig, alltså fältet förflyttar sig eller närmar sig, det kanske vidgas snarare, men närmar sig också konstens frågeställningar eller angreppssätt eller förhållningssätt och så, och det tycker jag är jättespännande. Du nämnde ju här tidigare konsthantverk i förhållande till vad du sa, Filip. Och där tycker jag vi har en väldigt intressant frågeställning. Nämligen alltså, om vi tar ett museum då, och vi tar då Nationalmuseum. Ja, vi kan ta det här. Ja, verkligen. Och du ansvarar ju då för samlingarna för konsthantverk, bland annat och design. Och ett plagg har ni ju då förskaffat, Helena Hörnstedt. Ja, som jag har köpt, ska vi säga då. Ja. Eller varit med och köpt, inte betalat. Men också vi har ju ett till, som jag visst sa det till dig. En Marimekko-klänning från 60-talet som är där för att det tryckta finare. Textilen var det intressanta, inte klänningen i sig själv. En sån här liten enkel sak. Då är frågan... Men frågan är ju då, hur ser man inom museivärlden på det här? Nalkar sig det här, liksom som man säger, om det här är också acceptabelt som uttryck, den vill vi ha och så vidare. Det är intressant att höra även du, Mikael Hemmenbäck, som har arbetat så mycket med både mode och nutida konst på olika sätt. Du har gjort utställningar om det här på Sven Harris konstmuseum, både en om svensk mode och en om Swedish Art Now. Och du lever ju den här nutida känslan av båda de här uttrycken. Om vi snabbt förflyttar oss lite grann, vi kan komma tillbaka till konsthantverket. Hur ser du de här två uttrycken och hur de lever bredvid varandra och hur de utvecklas och betydelsen för det ena gentemot det andra? Jag hoppas ju på att alla former av kreativitet ska få samma uppskattning och samma uppmärksamhet. Så att allt jag har gjort från det att jag hade möjlighet att börja kommunicera, från att arrangera Sveriges första rave till att starta en e-handel som säljer nischade svenska kläder 97, till att grunda tidningen Bonn 2000, så har allting handlat om att försöka hitta det som är riktigt bra och dela med sig av det. Och när jag startade Bonn så var idén att försöka visa mera konst. Konst har alltid haft en naturlig del i media, men väldigt teoretiskt ofta. Det är en helsida om en utställning och så saknas det en bild.
brukar jag ofta känna. Och i modetidningar var det ofta tvärtom. Det var väldigt mycket bild, men man fick aldrig veta vad vill designen eller vad vill kreatören bakom plagget säga med det här. Så att det var en ojämn balans där. Jag visste exakt vad konstnären ville eller vad kritiken trodde att konstnären ville. Men om utställningen så sades det egentligen bara, är det fint eller fult? Och samma sak var det när jag gjorde svenskt mode 2000-2015 på Sven Harris, som var en enorm succé. Så var det också egentligen en hyllning till svenskt mode som jag då kände och fortfarande känner får oförtjänt lite uppmärksamhet som konstform. Och ett problem är ju att den fina modevärlden, det vill säga visningarna, de unga, riktigt ambitiösa kreatörerna, knappt når ut. Modeveckan är en sluten tillställning för inbjudna, och de plagg som ofta lyfts fram kanske i media efter en modevisning är ofta de som kanske sticker ut av andra anledningar än att de är de kanske konstnärligt mest intressanta. Nej, men så då gjorde den utställningen av just den anledningen, för att visa på att ja, här finns det 200 utställningar som visar konst i Stockholm varje månad, och under ett helt år är det inte en enda som lyfter fram mode som fin konstform. Så att det var helt enkelt ta fram den stora megafonen och sitta på samma sätt som en curator gör, som går igenom Kusamas 40 år. Så gick vi igenom alla visningar och egentligen allt mode som har producerats från 2000 till 2015. Så det var ju 60 000 plagg ungefär som vi gick igenom. Och det var ju många av designerna som kom dit på vernissagen som inte hade sett större delen av det fantastiska mode som hade producerats. Så att ibland handlar det också om att man måste försöka öppna ögonen även för dem som är redan initierade. För att just det finns så få kanaler att nå ut i Sverige. Och när jag gjorde nu nyligen på Sven Harris också en utställning som heter Swedish Art Now, där jag samlade Sveriges 40, ja, eller 40 av Sveriges mest lovande unga konstnärer får man säga. Så var orsaken samma sak där, att jag kände att förra året skulle jag visa runt amerikanska ambassadören och hans fru och försöka hitta den bästa svenska samtidskonsten. Och så gick vi på Market med den finaste konstmässan, och så fanns det i princip ingen svensk samtidskonst. Och så åkte vi runt till lite olika gallerier, och det var internationell konst överallt. Och då kände jag att nu måste vi göra någonting för att lyfta fram den svenska konsten. Och det här låter helt absurt, men flera av de ledande svenska konstnärerna, Nathalie Djurberg, Clara Lidén, de har inte ens ett svenskt galleri. Och då tänkte jag på samma sätt som modeveckan har tänkt. Istället för att det är små gallerier som visar konsten på olika platser, så försöker man hitta en gemensam arena. Och har man 40 stycken konstnärer så har man möjlighet att nå ut på ett annat sätt och även få internationellt intresse till den svenska samtidskonsten. Men även att informera de som bor i Stockholm och de som är verksamma i Sverige vad som händer. För att idag det som har hänt är att man går inte per automatik på Mejan och sen så hamnar man på ett svenskt galleri och sen så gör man en utsmycknad av Karolinska. Idag pluggar man i Berlin eller i Wien eller i London, New York, och sen så hittar man sitt nätverk och sin verksamhet där. Och det är många som inte tittar tillbaka ens förrän man blir hitbjuden. Vilket gör att många saknar då kunskapen om vad är det som händer egentligen i den svenska samtidskonsten i det här fallet. Medan gillar man mode så finns det 10 dagstidningar, 200 bloggar, det finns radioprogram, podcastar. Gillar man mat, design och så vidare så finns det en uppsjö av möjligheter att få information. Medan när det kommer till samtidskonst är det väldigt begränsat. Det gäller att man verkligen är aktiv där för att hitta det. Så då kändes en museiutställning väldigt passande. Och att göra en utställningskatalog som en tabloid som alla bara kunde ta med sig som var gratis. Så det var ett sätt helt enkelt att bara försöka sprida det som är
väldigt bra som kommer från Sverige. Men om du jämför de här två uttrycken då, alltså mode jämför det med konst, hur ser du på de här två sektorerna? Alltså är de, du beskriver ju här nu hur vi som då konsumenter och andra har så mycket lättare att ta till oss modet för att det skrivs så mycket mer om det, finns så mycket mer, medan konsten är så mycket mer begränsad. Det betyder att för de som arbetar med det, att det också finns, är det liknande svårigheter, eller är de som, om vi nu säger att det finns konstnärer inom båda områdena, vad har de för arbetsmöjligheter och för situation? Jag tror att väldigt mycket handlar just om kommunikation. Vi stod och pratade, jag och Filip innan, och han undrar vad är egentligen. Han gör väldigt mycket, och jag sa att du är en kommunikatör. Mm. Du pratar om mode för olika åhörare. Och jag brukar prata om samtidskonst på alla tillställningar jag kommer för att folk ska ta till sig det. Och så brukar jag göra en massa fåniga jämförelser. Men till exempel att gå på Mattias Dahlgren som är Sveriges främsta krog och betala 2000 kronor för en vegetarisk meny idag. Det hade varit otänkbart för 5-10 år sedan om det inte vore för att media hade fått människor att förstå att ja, men grön mat är nyttig, eller vi i Sverige är duktiga på att skapa kulinariska upplevelser. Och lite så var det med svenskt mode med. Vi gjorde faktiskt en jämförelse hur L såg ut 95-99. Och i princip fanns det inget svenskt mode i något av modejobben. Medan runt millennieskiftet hände det någonting. Svenska designers slutade blicka mot Paris och började blicka istället mot vad händer i Sverige? Hur ser svenska kunderna ut eller konsumenterna ut? Vad har de för behov? Och man vågade också inspireras av sin egen samtid. Och sakta, sakta så började svenskt mode komma in i modesidorna och till och med i dagspressen regelbundet. Och därför har det skapats en svensk modescen. Och på samma sätt är det egentligen med svensk design, svensk mat, svensk musik framför allt. Men på 00-talet så fanns det ingen dansmusik som kom och var made in Sweden. Idag så kommer all världens bästa dansmusik från Sverige. Och därför tror jag att skulle det bara finnas flera megafoner som pratade om samtidskonst, så skulle fler människor tycka det var kul att gå och se utställningar. Och i förlängningen skulle man kanske köpa mera konst, eller kanske företag skulle investera mer i kultur istället för att sponsra båttävlingar eller golftävlingar. Och då skulle en större scen kunna försörjas med sin konst som yrke. Den här biten är ju så stor, så vi kanske måste röra oss lite grann vidare. Jag vill gå tillbaka till det här som du drog upp med konsthantverk. Mm. För jag tycker att där finns det ett väldigt stort intresse av att diskutera överhuvudtaget museer och hur museer ser på det här. Vi var ju inne på att fler och fler konstmuseer faktiskt visar mode idag. Det har hänt otroligt mycket både internationellt och i Sverige. I Sverige har vi haft sedan 2004 när Moderna visade då Fascination, och så hade vi Nationalmuseum som visade Sverige 10 skepnader. Sen har då Arktis haft Gaultier-utställningen, om vi flyttar oss framåt. Det finns ju andra emellan också. Och som sagt var Sven Harris nu. Och så att hela tiden händer det ju. Och naturligtvis utanför Stockholm och Röska och så vidare. Men om vi tittar då på museivärlden, hur skulle ni bedöma det här? Vad är det som gör att det visas mera mode idag på konstmuseer? Vad är det som, vem dras till vem här? Är det konsten som behöver någon slags stöd av modet? Vi vet ju att modeutställningar i allmänhet drar väldigt mycket folk. Väldigt attraktiva, intressanta för människor. Eller är det modet som känner att de behöver den här statusen som det eventuellt finns i att komma in och närmare konstvärlden? Hur ser ni på det? Ja, jag tror att det är både och, förstås. Ett museum, man kan tänka att det är en institution som är stelbent och fast i sina strukturer, men det är precis tvärtom. Det är ju en institution som har väldigt mycket tentakler ute i verkligheten och känner av vad som pågår. Även ett museum som bara har historiskt material, om man nu har det. Och där känner man nog den här förändringen som jag var inne på förut, med att modescenen på något sätt vidgas och det tas upp nya frågor och nya infallsvinklar och det teoretiska basen, och att det är något som rör sig där som är intressant
och flytta in. Plus det du säger, den här publiken, självklart. Man kan ju bara se på Fotografiska museet som ju har verkligen lyft fotosidan, intresset för foto, som ju gör att fler har liksom intresserat sig för foto där också, tror jag. Och jag tror samma med, för att det finns en publik också, och det är ett intressant fält. Men sen är det klart, för modevärlden så är det extremt intressant att komma in på museet i den här kulturella kapitalet, att lite tvätta bort den kommersiella stämpeln. Men vad menar du där? Då söker man stat, en slags kulturell status? Jag tror att för den som ställer ut på McQueen på V&A förra sommaren, var det väl fantastisk utställning. Det är klart att det ger kulturell cred till det. Det är klart. Det varumärket. Kan man säga att V&A är ju ett museum som i sig har väldigt mycket mode, så att det inte är riktigt samma del, sak nej, som men, rent konstmuseum nej. Gör det. Ja, men Kusama här också nu då. Ja, att det finns ett... Det är nog få som tackar nej till det, tror jag. Det och då helt finns det alltid någonting att dra. Vad säger ni andra om det här? Alltså, dragningskrafterna mellan mode och konst och museer och mode? Ja, alltså jag... Först och främst tror jag faktiskt inte, jag vet inte om jag håller med, eller så kommer inte jag på att det är just konstmuseer, om vi säger så. Alltså många utställningar är ju museer som har andra typer av områden också. Vi var inne på V&A och McQueen-ställningen var absolut. Liksom en men om du tar Nationalmuseum till exempel i Sverige bara och Moderna, så är det ju i princip rena konstmuseer. Ja, jag menar inte det som något negativt, utan kanske snarare som en självkritik. Att man ska nog inte säga att det har gått riktigt ditåt ännu. Sen så tror jag också, som Silla säger, att man kanske inte ska sticka under stol med att många stora modeställningar drar jättemycket publik och att det finns ju en attraktion i det. Men sen tror jag också att museerna går mot en mycket öppnare roll, mycket mer mot en slags kulturhus eller liknande, där man faktiskt aktivt lyfter in delar som kanske inte hör till samlingsområden eller liksom kärnområden, utan man faktiskt verkligen söker sig utåt hela tiden. Och nu ska inte jag prata för Daniel, men vi känner i alla fall så ofta, eller pratar ofta på det sättet, att man verkligen försöker hitta andra delar och lyfta in saker som känns som att det berikar. Och nu var inte jag i Sverige under Fascination, men det var en ganska tidig utställning just på det sättet också, för att det ställde kanske mode och konst ihop, utan att tillsammans med fotografi också var det ju på den ja, den det räknar jag ju in som faktiskt både mode och konst men, i det här fallet. Ja, det kan man säga, men det var ganska nytt. Men sen så tror jag att det finns en annan diskussion som kanske är också intressant här ikväll, och det handlar ju mycket om hur man visar mode också. Jag tror att man sackar efter lite grann, och det är inte minst för att vara kritisk mot mig själv, att när jag skulle visa de här kläderna så blev det plötsligt jättekomplicerat, för att jag ville liksom bort från de här skyltdockorna, och nu står de där jäkla dockorna där uppe i alla fall. Alltså det finns vissa problematiker som kanske påminner lite grann om det man har pratat mycket om när det gäller performance och happenings på museer också, hur man samlar. Alltså det finns ju många delar i ett museum, och hur vi presenterar konst, men inte minst finns det ju inte riktigt något museum. Du nämnde att ni har två plagg som samlar mode, och det är jätteintressant att prata om. Får jag komma tillbaka till det? Så är det ju, det finns naturligtvis en massa begränsningar i vad man samlar och hur man samlar. Det är någonting som man ständigt diskuterar. Det är alltid en aktuell fråga. Vad ska man köpa och förvärva eller ta emot i donationer? För man kan ju faktiskt få ganska mycket saker som man sackar nej till, för att det inte är saker man vill ha. Det händer ju. Men om du fick bestämma, vad var Nationalmuseum nu, hur ni skulle gå vidare inom de här områdena, vad skulle dina önskningar vara? Ja, jag ser ju mer den här ett vidgat även där designbegrepp då, som inkluderar mode som en självklarhet i ett uttryck som vi bör ta hand om. Och du sa att det finns inte mode, men det finns, Nordiska museet har ju en stor samling med plagg och kläder, så att säga, mer. Men precis som Nordiska museet har ett grundläggande utgångspunkt i att visa hur lever människor på riktigt. Vad hade man på riktigt på sig på 1800-talet eller någonting sådär. Så har ju Nationalmuseum som konstmuseum i en grundläggande syn på vad är det som är nyskapande, vad är det som är banbrytande, vad ligger det som ligger i framkant, vad är det som liksom ger
ja, plogen och kanske någonting som inte blev någonting men som var väldigt radikalt. Och på det sättet är det ju som vi borde samla mode också, tycker jag. Men det är en lång process innan det finns både pengar och resurser och dockor och konservatorer och allt som ska till. Och framförallt så är det ju också en diskussion man måste ha. Men den är aktiv på Nationalmuseum idag. Det är en aktiv diskussion som pågår. Det glädjer mig att höra det. Det tror vi alla här är väldigt glada över att höra. Filip? Ja, jag var som sagt väldigt glad att träffa Micke när vi kom hit, för att jag just ställde en fråga, men vad gör jag egentligen? Och Micke, han kunde förklara detta väldigt koncist. En anledning till att jag var osäker på vad jag gör är att jag arbetar i många format eller många sammanhang. Jag är förstås lektor vid Lunds universitet, disputerad i Stockholm, men också in i andra sammanhang. Så jag märker också det som jag tror lite du var inne på. Det är att visst, det är klart att man kan förklara relationer mellan museivärlden och modevärlden som någon typ av ömsesidigt beroende, status och popularitet. Men samtidigt finns det också en öppenhet eller nyfikenhet som jag märker när jag sitter i samtal med olika institutioner eller olika museer som bjuder in just för att de är intresserade av ett modevetenskapligt perspektiv inom sitt sammanhang. För den utställning som Micke initierade, så skrev jag faktiskt just en text om samlande av modeplagg där jag lyfte fram Rösk, eller inte jag, utan Tom Hedqvist lyfte fram Röskars roll för att Sverige är större än Stockholmsmuseerna. Kanske man också ska komma ihåg. Men vad jag också tänkt på är, vad jag tyckte var intressant, om jag knyter tillbaka till det vi pratade om initialt, det här med, för det vi egentligen gör idag, tänker jag, är att vi har ett samtal om begrepp och de förhåller sig till varandra. Hur förhåller sig konstbegreppet till modebegreppet och vad sker när de möts? Och egentligen ser det inte bara dem, utan det är någon typ av, vad ska jag säga, karta eller fält där det finns en rad olika begrepp där också konsthantverk är inne. Där finns olika spänningar och olika närheter. Och jag har jobbat i två utställningskataloger nyligen. En är pågående och den andra är avslutad. Just då jag blivit inbjuden som modevetare till faktiskt konsthantverksutställningar. Och i den första utställningen, så i det första mötet där jag närvarade, så fanns faktiskt en oro som artikulerades att jag genom min närvaro skulle definiera konsthantverken som modeobjekt. Jaha. Så att efter mötet, eller precis vid mötets avslut, så blev jag tagen åt sidan av museichefen och sa, då kan inte du ha ett extra möte med den ledande arbetsgruppen så att hon kan instruera dig vilka begrepp du ska använda som är okej, så att du kan undvika modebegreppet. Vilka var fel då? Det är jätteintressant. Ja, så att jag, just för att vilka fick du inte använda? Jag fick inte använda modebegreppet, tyckte jag. Modebegreppet. Jag skulle lyfta fram konsthantverk, så att just när det finns en underordning som delas då konsthantverk och mode, för att de båda då delar. Det vill säga att mode, vad du säger är att om man talade om det som mode, så skulle det nedgradera helt enkelt konsthantverk. Eftersom både konsthantverk och mode befinner sig i ett underläge till konsten. Så då när man gjorde en utställning av konsthantverk. Det tror jag var fel analys av den. Ja, så jag gjorde inte det så. Men jag tyckte att det var en intressant betraktelse när väldigt det skedde. Väldigt intressant kommentar. Och sen så faktiskt det där som jag har med här papperna, för att jag blev påminna om mitt pågående samarbete med ett annat museum. Men text som inte är klar, den kanske kanceleras efter det här. Som just också ska ställa ut verk av exempelvis Vibskov, Pia Wallén, Astrid Olsson och Li Kotte och Martin Bergström. Alltså sånt som vi är rätt så bekväma med att någonstans känna igen inom vårt område, tror jag, som någon typ av samtidsmode. Och då, när jag fick där min brief, så kunde stå att dessa verk är lika mycket, eller snarare mer, konstverk än plagg. Det är inte riktigt rättvist att beskriva eller betrakta dem som plagg eller hänföra till en modekontext. Och sen också då när min expertis någonstans skulle ringa sins och sa så här, du som är modevetare, sen inom parentes, heter det så? Och sen, fast du är väl modeskribent. Så att någonstans, jag kommer faktiskt från Lunds universitet, där jag jobbar på Bonn, så valde jag ändå att någonstans lyfta fram det faktum att mode sedan 10 år tillbaka, sedan 2006, faktiskt studeras vetenskapligt också. Mm. Mm. För vi delar ju många problem, konsthantverket och modet, i den här kulturella världen som vi är i. Men jag tänker att det handlar väldigt mycket om tolkningsföreträde av de här begreppen som vi pratar om. Och det i sin tur visar ju, eller leder till, en fråga om makt. Alltså vem som någonstans har makt att definiera ett ord som något, som under eller jämställt med någonting annat. Och det är väl egentligen det som jag tänker i grunden till att vi sitter här idag, att det existerar de här typen av spänningar som får uttryck på faktiska konkreta platser som ett museum eller en konsthall eller vad det kan vara.
Jag tycker att det är en oerhört intressant bild här du drar fram av vad som har hänt också inom diskussionen om mode kontra konst och även konsthantverk och allt detta. Och också att du påpekar att det faktum att faktiskt mode idag är betraktat som en vetenskap, där ju du är den första filosofidoktorn i världen i modevetenskap, och som vi har denna utbildning i Sverige, som jag själv då var väldigt aktiv när det, för att det skulle bildas. Det är ju väldigt glädjande. Och jag skulle gärna vilja fråga dig, anser du nu när du har den här titeln att du är filosofidoktor och så vidare, modevetenskap, har det inneburit någonting för dig gentemot omvärlden, hur du betraktas, hur man lyssnar på det och så vidare? Självklart så är det så att akademiska titlar har en särskild funktion i vårt samhälle som är kopplat just till status eller inflytande eller legitimitet. Det är det som gör när jag sålde strumpor på NK, vilket jag gjorde innan, kanske inte hade samma plattform att uttala mig om. Så det märker jag absolut. Just att jag blir inbjuden till att sitta så här exempelvis och liknande. Jag tycker att du kan påverka också hela bilden av hur vi ser på det här, till exempel mode. Jag är glad att Micke sa att jag var kommunikatör, för det var lite mer när jag ser att det är sen själv att börja tänka på mig själv som någon typ av aktivist, där jag gärna använder min teoretiska bas eller mitt teoretiska kunnande och någonstans applicerar i det praktiska. För det är en annan dikotomi som jag tycker att vi någonstans måste så här bråka med. Det är ett annat rum som jag är aktiv i. Det är inom modebranschen på olika sätt. Där jag inte nödvändigtvis anser att det måste ske en akademisering av en praktik. Utan jag tycker snarare att kanske teoretiker kan komma in i arbetsgrupper som komplement. Och jag är väldigt glad att jag är välkommen där. Och att praktiker är intresserade av att lyssna och se hur de kan tillämpa det jag pratar om. Samma sätt som jag då kan utveckla mitt teoretiska kunnande. Genom att lyssna till hur de arbetar rent praktiskt. Filip. Tyvärr är det så att nu har jag fått order att klockan 18.50 måste vi sluta. Det är klockan nu, men jag vill absolut lämna ordet till dig igen. Det är för att du vinkade här och hade en synpunkt som du vill ha fram. Ja, jag tänkte nog ställa en fråga faktiskt, så det var väl kanske inte så populärt. Men, gärna det. Nej, men jag tänker vi pratar om det här nu, och så tänker jag också lite sådär att jag tycker det känns otroligt skönt att man hittar former för konsthantverk och mode där man också faktiskt stärker modet som mode, och vad det nu är, vad konst nu är. Det är väldigt svårt idag att säga att det här är konst och det här är mode, för att jag skulle inte kunna sitta här och definiera det ena eller andra på något sätt. Det och det händer här, för det går jättemycket såklart. Definiera. Ja, men det är därför de här hierarkierna känns också lite som att ju mer vi sitter här och pratar om dem, desto mer liksom, det känns som att vi släpar efter lite grann. Om jag tittar på, nu ska inte jag låtsas att jag har koll på liksom modescenen, men det känns inte som att man alltid skulle hålla med om att just den här frågan om liksom hierarkin eller vad som är vad känns så jätteaktuellt just nu. Det var en fråga faktiskt till kanske Micke eller Filip. Ja, eller? Men jag kan säga någonting som skilde de två utställningarna som jag gjorde. När vi gjorde utställningen Svenskt mode så insåg vi att i princip inga av designerna hade sparat sina plagg. Alltså det fanns ingen arkivering. Medan som konstnär så dokumenterar du varje konstverk med AK001. Och så har du koll på vem är det som har köpt den, eller vem äger den, eller vilken samling finns den i. Och så du skapar den i en teknik för den ska kunna hålla i hundratals år. Med förhoppningen om att den ska just finnas kvar. Medan modeverk, eller modeplagg som man får kalla det för, även de designers som har gjort dem är kanske insikten om att det här kan nog ingen köpa och bära, utan det är nästan ett konstverk. Även de har tvingats rea ut det när det har varit dags att sälja ut hösten 2012s modekollektion. Och så har den hamnat i någon källare som ingen har lyckats bevara så att plagget finns intakt. Och där tror jag mycket handlar om hur man säljer plagget och hur man presenterar det. Att när man säljer in en modekollektion så vet man att den hamnar i en butik. Och i en butik så är det snabbrörligt. Medan om man gör konst och det hamnar i ett galleri så är det ju att det ska vara bestående. Så där tror jag mycket handlar om att om de som sysslar med mode som aspirerar på att vara konst, de måste hitta nya sätt att presentera sin konst. Och det gäller ju även gallerierna, att de måste våga se på vissa
designers som att det är konst från början och inte att man 20 år efter Alexander McQueen gjorde någonting fantastiskt kommer på att oj, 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 vad han var före sin tid. Det här är ju faktiskt konst. Nej, det var konst redan då. På samma sätt som det finns svenska designers idag som gör konst varje säsong men som aldrig uppmärksammas. Jag måste bara, förlåt, nu har jag inte sett den men jag såg inslag på tv. Den här utställningen på Hangman som nu visar keramik, alltså konstnärer som jobbar i keramik och konsthantverkare som jobbar i keramik och verkligen har gjort det här mötet som en sån scen som du visar. Jag tror att det är ju mycket det handlar om. Och det som ett museum kan göra där är ju i det här samlandet är ju att det inte förstörs i en källare. Precis. Så, det är därför det är viktigt. Jo, hade du någon? Ja, en sak som är värd att lyfta just det här hur man bevarar mode och samlar och vad man gör. Och det är att jag tror kanske också att det finns lite av en risk med de här stora modeutställningarna. Alltså McQueen nämns ju om och om igen här. Och då är det plötsligt McQueen och liksom showpieces som kommer samlas på i framtiden säkerligen. Och det finns något intressant också att tänka på just det lite som du är inne på, Micke, att spara andra delar också. Att det finns liksom en sensationsdel i hur man tänker kring modeställningar och hur man tänker kring modesamlande idag som är rätt problematisk. Det gäller även konsumenterna, förlåt. Men de flesta konsumenter slänger ju sina plagg medan man behåller böcker. Ja. Tack så går kanske. Ja, tack Ingrid. Jag tänkte bara säga en absolut jättekort sista sak. Och det är att i det här samtalet så har vi också fokuserat någonstans på designen som en typ av spegling av konstnären. Men i modeskapet finns det också stylister, det finns fotografer och liknande. Om man tittar på det vetenskapliga samtalet om mode så är det någonstans där man tittar på att det kanske är det som är intressant att ställa ut också. De här individerna som inte ryms i myten av det kreativa geniet. Så framtidens utställning kanske mer kommer titta på de processuella rörelserna. Vi får två bra idéer, Emma, lyssna på det här, för två kommande seminarier. Det ena ska handla om det du drog upp här, nämligen varför sparar inte modebranschen vad de har? Varför ser de inte till att det dokumenteras och finns kvar? Det är ett jätteproblem detta, att det finns inte kvar för framtiden. Det skulle vi kunna tala mycket om. Det andra är det här som du talar om, nämligen hela denna sfär som gör modet, skapar modet. Det är det vi kallar för intermediaries i forskningen. Och där finns ju hur mycket som helst att diskutera. Varför lyfter de aldrig fram? Hur går det egentligen till? Och vem betyder vad här? Det är inte bara det här kreativa geniet på toppen som är den, utan det är väldigt mycket annat också. 55, vi har gått 5 minuter över. Emma tittar väldigt mycket på oss nu. Jag tackar er varmt för att ni har varit med här.